Sådär, då tar vi ett djupt härligt andetag in. Varsågod att andas in. Andas ut. Känner hjärtligt välkommen hit denna morgon. Dags för morgonyoga igen. Vi vet rutinen, gör oss redo. Räta på rygg och nacke, slappnar av i axlar, vilar händerna på knäna, tummen mot pekfinger. Ha våra ögon slutna och fokus i tredje ögat. Långa djupa andetag. Långa djupa jämna andetag som var ett för sig. Bär oss närmare centrum av oss själva. Du känner att du i övrigt är avslappnad. Bröstkorgen i magen. Känner du magen faller framåt lätt när du andas in. Sjunker tillbaks in i din kropp när du andas ut. Hur du tillåter allting att bara finnas där. Allt som är att vara du just idag. Med dina tankar, känslor, sinnesstämningar. Din fysiska kropp. Tillåter allting att vara här, alla ljud som kanske finns inom dig, utanför dig. Det är nästan som att du skulle kunna sitta högst uppe på ett berg och titta ner över en dal där allting sker. Allting passerar kanske. En flod som forsar fram, träd, fåglar som fajar i vinden. Alla det här skulle kunna vara symboler för allt det som är. Det som kommer in till ditt medvetande och också passerar ditt medvetande. Men i långa, djupa, jämna andetag kan vi bara se. Och observera istället för reagera. Och denna fokus, denna centrering bär vi nu med oss in i yogapasset. Dags att börja. Vi får ihop handflatorna, muggarna mot varandra. För ihop dessa tummarna in mot bröstbenet. Om namo gurudev namo, bär oss in i passet. Ett par gemensamma andetag och vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och vi andas in för att börja morgonens intoningen och morgonens yogapass. Om namo gurudev namo. Landa bara kort. Andas ut. Kommer ur ställningen och kommer in i första. Bär med oss fokuset tredje ögat genom hela passet. Så långt det är möjligt. Vi intar position. Och vi börjar så som våra kroppar tillåter oss idag. Svanka, lyft upp, andas in, satt. Skjut rygg, viken huvudet. Andas ut. Och vi är igång. Tänk satt när du andas in, tänk na när du andas ut.
fortsätter några gånger till. Och vi avslutar gemensamt, andas in ett superdjupt andetag. Håll andan, stå stilla mitt emellan katt och ko. Andas ut all luft. Tömmer lungorna helt på luft, gör ett rotlås. Här kommer morgonens första rotlås. Andas in, slappna av. Andas ut. Välkommen upp. Välkommen upp att springa på cellen. Jobba med armarna. Och än en morgon är vi uppe och får igång våran kropp. Gör ett yogapass för hjärta och immunförsvar. Tänk satt när vi andas in. Namn när vi andas ut. Vill du lyfta knäna lite till så har du chansen nu. Och vi stannar upp, släpper ner armarna, andas in. Andas ut. Gör ett rotlås. Slappnar av, andas in. Andas ut. Och vila. Kanske kan du höra ljudet av ditt eget hjärta. Det pulserar. Känna trycket som pumpar ut blodet. Som forsar runt till varenda cell, varenda molekyl i din kropp. Känn din kraft. Lägg all din kraft i höjd med naveln. Känner du en växel där? Som kanske ett klot av eld. Eller en sol, stjärna. Vad du än vill visualisera. Ge dig all den energi du behöver. All den kraft. Göra de beslut, följa de beslut som du vill ha i ditt liv. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Varsågod. Ryggläge. Och väl där. In uppsatt. Ut ner namn. Ögonen slutna. Fokus i tredje öga. In uppsatt. Ut ner namn.
några gånger till. Och så sista paret upp, andas in upp. Håll kvar. Håll kvar, andas ut. Gör rotlås. Andas in. Andas ut. Kom ner. Och vi vilar. Dödstilla positionen. Tänk så att när du andas in, magen jäser upp. Namn när du andas ut, magen sjunker ner. Kvar vårt fokus i tredje ögat. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Kommer du. Och idag igen. Vi ska roda den här. Vänta på oss. Vi gör oss redo. Väl på plats. Börjar du. Andas in uppsatt. Ut ner den här. Och vi är igång. Jobba på. Och sista grodan, andas in upp. Håll andan. Andas ut, stå kvar. Gör rotlås. Andas in. Andas ut. Varsågod och vila. Sträck ut på rygg. Inte ha dödstilla positionen. Och fullständigt slappna av. Insatt. Utnam. Fokus i tredje ögat. Och du tar ett lite djupare andetag in. Andas ut. Vi kommer upp. Sträck ut benen. Andas in upp. Andas ut, fäller fram. Och jobbar därifrån. Du landar idag. In uppsatt. Ut ner en arm. Fokus i tredje ögat.
insatt mitt namn. Du är i det som är. Upplever det som är på alla plan. Tänker satt när du andas in. Namn när du andas ut. Du har din kropp. Du har din sinnesstämning. Du har dina känslor. Allting. Och just nu, här och nu, på madrassen, gör du en yogaövning. Med livsnerven, eller ischiasnerven. Du andas, syresätter dig och jobbar på en liten stund till. Och vi andas in upp. Andas ut, fäller fram. Sjunker du möjligt fram lite till, tappar ner huvudet, håller andan ut och gör rotlås. Andas in. Kommer upp. Och vi vilar igen. Sjunker ner. Lägger oss på rygg. Låter armarna falla ut åt sidan. Bara ligger i tystnad. Tänker satt när vi andas in, namn när vi andas ut. Fullständigt slappnar av. Och så tar du då ett lite djupare andetag in. Varsågod, vi andas in. Andas ut. Vi kommer upp. Där väntar nästa övning. Tvättmaskinen. Och allt eftersom vi kommer på plats, lyft upp händerna, fingrarna fram, tummarna bak, armbågarna ut åt sidan. Och vi börjar. Insatt, utna. Fokus till tredje ögat. Börja mjukt och försiktigt, känn in din kroppsförmåga just idag, just i denna stund. Som vanligt, i övrigt, försöker du slappna av. Käkar, ansiktsmuskler, axlar. Håller på en liten stund till.
20 sekunder till. Och vi andas in i mitten. Stannar upp, håller andan. Sitter kvar, andas ut, gör upplås. Håller andan ute, skicka på alla tre kontraktioner. Dirigera livskraften upp och ut i systemet. Knip och håll. Andas in. Andas ut. Kommer ner. Rulla loss dina axlar, skaka loss dina armar. Drägg ut benen om du behöver det, men behåll fokus i dig själv. Vila sedan kort i lätt meditationsställning. Händerna på knäna, tummen mot pekfinger. Tänk satt när du andas in. Namn när du andas ut. Och så tar vi lite djupare andetag in. Andas ut. Hittar in i nästa övning. Armarna utåt sidan. Handflatan uppåt. Lyfter upp 60 grader. Vinklar handflatorna. För armarna lite grann bakåt. Sitter här. Ryggen rak. Nacken sträckt. Långa djupa andetag. Insatt. Utnamn. Återigen från centrum av dig själv, som att du satt uppe på ett berg och tittar ner över en dal med allt som händer och sker där. Moln som passerar på himlen. Skeenden i stort och i smått. Alltså, samma sak är det för oss att uppleva egentligen varje stund, varje sekund. Just nu utspelar sig den sekunden på en yogamadrass. Kanske en tidig direktsändning på morgonen eller en senare titt på dagen. Hur som helst. Stunden är nu. Och vi möter nuet med våran andning. Vårt fokus i tredje ögat. Satt när vi andas in. Namn när vi andas ut. Sat Nam. Jag är sann. Sanning är min identitet. Syftar ju till att du är inte allt det där som du ser i dalen, utan du är allting. Din identitet är inte kopplad till dina tankar, känslor, vanor eller begär. Den finns djupare i dig. Din sanna identitet ligger bortom alla impulserna och programmering från det undermedvetna. Och det är det vi gräver fram, det är det vi hittar här och nu. Det är därför vi sitter med armarna i 30 sekunder till och håller ut, öppnar upp. Tio sekunder till. Ett superdjupt andetag in. Vi sitter kvar. Andas ut all luft. Sitt kvar. Håll andan ut och gör rotlås. Andas in. Andas ut. Kom ner. Rulla loss. Skaka loss, vila höger hand i vänster hand.
flytta ditt fokus till mitt i bröstkorgen, hjärtats energicentrum, och vi sitter. Så att vi andas in, magen faller fram. Namn, vi andas ut, magen sjunker in. Och vi växlar nu till meditationen. Vänster hand vilar upp på vänster knä. Tum och pekfinger lyfter upp höger hand. Ryggen rak, nacken sträckt. Hakan lätt insjunken. Och vi börjar in genom vänster. Långa djupa andetag. Du skiftar när det är dags. Flytta ditt fokus till tredje ögat. Punkten mitt mellan dina ögonbryn. Och fortsätt. Insatt. Utnam. Nästa gång vi andas in blir det sista andetaget in i övningen. Andas sedan ut, segla ner med höger hand också. Det landar på höger knä, tumme mot pekfinger. Och om du vill kan du måla upp också idag din intention, din vibration, ditt frö för dagen. Hålla dig i ditt medvetande. Låt andningen bära ut dig till hela din kropp. Hela ditt varande. Så att det nu är en del av dig. Och du kan släppa det. Istället för att föra ihop handflatorna och gungorna mot varandra. Tack så att tona ut. Flata ihop, tummar in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek om i dig. Och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Ta ett djupt andetag in för att börja uttoningen. Satnam. Andas ut. Bygga bocka, tacka dig själv. Välkommen tillbaka upp. Och välkommen att även idag gå ut och fånga den här fantastiska dagen. Så möts vi imorgon igen. Samma tid. Till dess, sköt om dig. Hej då.